När du ska klistra in text i Word som är skriven i ett annat program så kan det uppstå en del oväntade problem. Och det beror på att du får med dig formateringar och inställningar från den ursprungliga texten. Här har jag som exempel en text som är skriven i Google Drive. Det kunde lika gärna ha varit Pages på Mac eller OpenOffice. Så jag tar och kopierar den. Och så går jag till Word och klickar på knappen för att klistra in. Whoops! Det blev ju inte så där jättebra. Nu är det frestande att sätta igång med de här teckeninställningarna och försöka göra den likadan. Men det finns ett smidigare och framförallt ett betydligt säkrare sätt där du är säker på att få bort all formatering. Så jag tar och ångrar den här inklistringen. Och sen går jag hit till klistra in-knappen och ser att om jag för muspekaren över så har jag också en liten neråtfil här. Jag klickar på den. Och så väljer jag inklistringsalternativet klistra in som text. Då får jag bara själva texten och inga formateringar alls. Och istället så känner Word av hur texten såg ut före det ställe där jag klistrade in och gör texten precis likadan. Och nu blir det ganska snabbt att gå igenom den här texten och hitta de små saker som jag behöver justera. Till exempel så ska ju detta vara en rubrik så jag markerar den och väljer att det är en rubrik 1. Och sen har jag fått ganska stora mellanrum mellan styckena här. Och om jag klickar på den här visa dolda tecken så ser jag vad de beror på. Jo, här ligger ett extra radbyte som inte borde vara där. Så det bara plockar jag bort genom att trycka på back eller delete. Sådär ja. Då var det fixat och nu ser denna texten ut precis som den andra texten i mitt arbete. Om det bara är en liten bit text som har blivit felformaterad så finns det ett annat smidigt verktyg som du kan använda för att kopiera utseendet på en bit text till en annan. Börja med att markera ett stycke som ser ut precis som det ska, till exempel den här. Och sen går du upp här och väljer den här lilla målarpenseln som heter Hämta format. Då blir muspekaren en liten målarpensel och när du tar den målarpenseln och drar över det andra stycket så kommer det att hämta formatet från stycket tidigare och så ser allting rätt ut.